Det här ska föreställa ett litet föremål med massan m som rör sig i en cirkelformad bana med konstant fart. Och det som är speciellt med det här är att trots att farten är konstant så accelererar det här föremålet. Och nu ska vi titta på accelerationens riktning och storlek. Men då börjar vi med att rita in hastighetsvektorn som det här föremålet har när den passerar en punkt som vi kallar för p. Och den hastighetsvektorn, den kommer att vara en tangent till den här kurvan. Och nu ritar jag hastighetsvektorn 3,5 cm lång. Där ser jag nu att hastigheten är v1. Och jag visar också nu att den där är i 90 graders vinkel mot radien genom att rita in radien här. Så här har vi 90 graders vinkel. En liten stund senare så kommer det där föremålet att passera en punkt där, som jag kallar för Q. Hastighetsvektorn kommer då också att vara en tangent i kurvan, men nu är punkten Q. Och där ritar jag också in då som 3,5 cm lång. 1, 2, 3,5. Och så säger jag att hastigheten där är V2. Men även nu så ritar jag in radien för att visa att det där är en tangent. Där tangenten är 90 graders vinkel mot radien. Speciellt nu då, det är att farterna i de här två punkterna är de samma. Vi sa att det var så. Det innebär att om vi tittar på längden på den här vektorn V1 och jämför den med längden på vektorn V2 så är de lika långa. Och nu kallar jag det storleken där för fart. Den farten ger bokstaven V. Men då ser vi att trots att vektorerna är lika långa här så har de bytt riktning. Så trots att farten är konstant så ändras hastighetens riktning, vilket innebär att då har vi en acceleration. Och nu ska vi titta på hur accelerationen är riktad och hur stor den är. Det vi börjar med att göra då, det är att vi ritar in och kallar radien där för R. Och radien där kallar vi för R. Vi vet inte vilken radien är, men vi kallar den för R. Sen tittar vi på vektorn V1 och V2. Och lägger märke till att om jag förlänger riktningen här på V2 så kommer det här sträckade strecket och V1 skära varandra under en vinkel där. Och den där vinkeln, den påstår att den är lika stor som den där vinkeln. Det vill säga att de där två vinklarna är lika stora. Och varför det? Ja, om vi tittar på V1 till att börja med så är den i 90 graders vinkel mot radien där. Det vill säga det här är normal till radien där. Och detsamma gäller för V2 som då är en normal till radien där. Och om de här två linjerna skär varandra eller träffar varandra under en vinkel, då är vinkeln mellan deras normaler också lika stor. Det vill säga den vinkeln är lika stor som vinkeln där. Det här kommer jag nu utnyttja därför att om jag börjar med att parallellförflytta V1, den var 3,5 cm, då flyttar jag den ner hit. Och så placerar jag V1 där. Det här är vektorn V1. Och så gör jag samma sak med vektorn V2. Jag parallellförflyttar den. Och så lägger jag den i samma startpunkt här nere. 3,5 cm lång. Där är vektorn V2. Och då ser vi att hastigheten har ändrats. Och hastighetsändringen, den kallar vi nu för delta V. Och delta V, det får vi som V2 minus V1. Och tittar vi bara på storleken så har jag kallat V1 och V2. Alltså storleken har sagt är lika med V. Men hastighetsändringen, för att få tag på den här vektorn nu, så börjar vi med att lägga till V1 på båda sidor av ekvationen här. Och då såg vi att i vänster led här kommer vi få delta V plus vektorn V1. Och i höger led så kommer V1 att elimineras och där får vi bara V2.
Det vill säga, om vi börjar från höger här så ser vi att vektorn V2, om vi startar där och följer vektorn V2 så kommer vi till en punkt där uppe. Och då har vi sagt att det var en startpunkt och en slutpunkt. Och samma startpunkt och slutpunkt kan vi hitta om vi börjar med att följa vektorn V1, det vill säga startpunkt där. Följer en vektor V1 plus en vektor delta V som i så fall måste riktas från spetsen på V1 till vår slutpunkt där vi hade V2. Det vill säga hastighetsändringen som har skett mellan punkten P och Q representeras med den här vektorn. Så här hittar vi vektorn delta V. Men eftersom vi har parallellförflyttat så återfinner vi fortfarande den här vinkeln som vi pratade om. Den finner vi där nere nu. Men då har vi fått en triangel här. Och nu kan vi göra en likadan triangel där. Åtminstone en likformig. Så om jag drar en korda här mellan P och Q. Och kallar längden på den där kordan för L. Så får jag en triangel här inuti cirkeln som då kommer att vara likformig med den här triangeln som handlar om hastigheterna V1 och V2. Och varför det? Ja, de har samma toppvinkel och båda två är likbenta trianglar. Och om de har samma toppvinkel, ja, då måste basvinklarna också vara lika. Den här likformigheten nu är det vi ska använda. Så nu säger vi att likformigheten, den ger oss, och då pratar jag om likformigheten mellan de här två trianglarna. Om vi nu börjar med längden eller basen i den här triangeln som vi har här nere som jag har kallat delta V. Och dividerar vi det med en av sidorna som ju var hastigheten. Men då väljer jag längden på den vektorn som jag har kallat för V. Jag säger delta V delar på V. Likformigheten gör nu att då kommer vi få samma kvot som om vi tar basen i den andra triangeln som jag har kallat för L. Och delar med en av sidorna som ju var radien i den här cirkeln också. Så likformigheten mellan de här två trianglarna kommer ge det här sambandet. Löser jag ut delta V där ur så får jag nu att delta V är lika med. Och så multiplicerar jag upp V dit så vi får L gånger V dividerat med radien. Eftersom vi är ute efter acceleration så kan vi nu börja med medelaccelerationen. Och då ska vi utnyttja det vi har fått fram här. För medelaccelerationen nu, den definierades som hastighetsförändringen eller hastighetsändringen som vi har kallat delta V. Dividerat med tiden, delta T. Och då tänker jag mig nu att delta T, det är den tid som går från det att föremålet passerar punkten P tills den kommer till punkten Q. Då har delta T gått, eller tiden delta T. Om jag nu ersätter delta V med det som vi fick fram här uppe så ser vi att delta V genom delta T, det kan vi skriva som L gånger V dividerat med, och delta T har vi i nämnaren så vi lägger in till det i nämnaren där, dividerat med delta T gånger R. Nu ska vi göra en ny definition. Det här är medelaccelerationen och vi är ute efter momentanaccelerationen. Och för att komma åt den så gör vi en ny definition. Vi säger nu att bågen delta S, det säger att det är sträckan mellan P och Q, eller bågen mellan P och Q. Så den här bågen där, det är det som jag kallar för delta S. Nu är jag så att, och häng med nu, nu förlänger jag både, den förlänger jag högerled här med delta S. Det vill säga jag multiplicerar det här högerledet med delta S dividerat med delta S. Och det här är ju ett, så vi har fortfarande samma sak. Nu säger jag någonting lurigt. Jag flyttar om lite grann i faktorerna i täljaren så jag placerar delta S mellan L och V där. Täljaren. Och i nämnaren placerar jag delta S längst fram. Man får byta plats på ordningen på faktorer. Och det här gör nu att
Medelaccelerationen som vi har sagt är delta v dividerat med delta t. Det blir lika med, och då plockar vi härifrån, L dividerat med, och delta s har jag placerat längst fram, så jag skriver delta s där. Sen delar jag på bråksträcket. Sen har vi delta s i täljaren som jag petat in mellan L och V, så vi får delta s dividerat med, och ska vi se, vi har delta s längst fram och sen kommer delta t. Och var har vi V dividerat med R? Och anledningen till att jag gör det här det är att då dyker en kvot upp där. Som vi känner igen. Nämligen delta S dividerat med delta T. Och det här är ingenting annat än medelhastigheten mellan punkten P och Q. Men eftersom hastigheten, farten var konstant, så kommer farten här också att bli V. Så det här kan vi nu förenkla till L dividerat med delta S gånger, och det här blir V, eller farten här. Och då får vi V gånger V som är V i kvadrat dividerat med radien. Där radien då är cirkelns radie. Och V är farten på föremålet. Om vi nu har medelaccelerationen så kan vi få tag på momentanaccelerationen. I till exempel punkten P, det vill säga den acceleration som föremålet har precis när den passerar punkten P. Och det får vi genom att låta delta T gå mot noll. Det vill säga, vi har definierat momentanaccelerationen som gränsvärdet eller limes då delta T går mot noll. För kvoten delta V dividerat med delta T. Men nu har vi ett uttryck för delta V genom delta T, och det har vi där uppe. Så nu ersätter vi delta V genom delta T med precis det där. Så vi får limes delta T går mot noll. Och istället för det här får vi L dividerat med delta S gånger V kvadrat genom R. Här har ett R. Det vi ska se nu då det är att när delta t går mot noll. Ja, för det första så innehåller det ingenting här delta t. Men om vi nu låter delta t gå mot noll och tittar på vad som händer i den här figuren, så innebär det att punkten Q, ja, låter vi tiden bli kortare, då kommer punkten Q att närma sig punkten P. Och när punkten Q närmar sig punkten P, så kommer den här bågen som jag kallat för delta S, den blir mindre och mindre och mindre. Men det kommer även kordan mellan P och Q som jag kallat L att bli. Och när punkten P närmar sig punkten Q närmar sig punkten P, då kommer kordan L och bågen delta S bli ungefär lika långa. Vilket innebär att när delta T går mot noll, då kommer den här kvoten där att gå mot 1. Så det enda som blir kvar här av momentana accelerationen är 1 gånger V kvadrat dividerat med R. Det här skedde alltså när vi låter delta T gå mot 0. Så det vi landar i då det är att accelerationen när föremålet passerar punkten M, den blir lika med V kvadrat som då är farten som föremålet har, dividerat med radien på cirkeln i den bana som den rör sig. Tittar vi på riktningen, det här är storleken på accelerationen. Tittar vi på riktningen så kan vi se att när vektorn V som följer med punkten Q där, när Q går mot punkten P så kommer vektorn V2 att nästan börja sammanfalla med vektorn V1. Och hastighetsändringen som var delta V, den pekade från V1 mot V2, det vill säga i den riktningen. Så när delta T går mot noll, då kommer vi få en vektor som pekar
i princip i 90 graders vinkel mot V1. Och parallellförflyttar vi den riktningen så ser vi också att då blir accelerationen riktad precis rakt in mot cirkelns centrum. Så accelerationens storlek får vi som farten i kvadrat dividerat med r, och riktningen, den är riktad mot centrum. Och då menar jag centrum på cirkeln. Och just det här centrum, det har man hakat fast vid, för då kallar man accelerationen här för centrumriktad. Och då pratar man om att det här är en centripetal acceleration. Det centripetal betyder strävar mot centrum. Och ritar vi in nu den här accelerationen, så skulle accelerationen då vara riktad precis rakt mot centrum. Och då får vi rita den som en vektor parallell med radien där. Här hittar vi accelerationen. Och lägg märke till att den är 90 graders vinkel då mot rörelseriktningen i punkten P. Då kan vi också titta på kraftekvationen i det sammanhanget. För kraftekvationen, den säger ju nu att kraften är lika med massan gånger accelerationen. Och eftersom det handlar om centripetala accelerationer så skriver vi AC där. Och då kan vi lägga märke till att kraften, ja, den blir också riktad mot centrum eftersom accelerationen är det. Och accelerationen gånger tal, ja, då får vi en ny vektor som också är riktad mot centrum. Och ritar jag den vektorn röd nu, så ska även den vektorn vara riktad parallellt med radien. Och längden på den, ja, det bestäms ju av föremålets massa. Men här hittar vi vektorn F. Och då ser vi att även vektorn F där är centrumriktad. Och då kallar vi det för en centripetal kraft. Och ersätter vi accelerationen eller centripetal accelerationen här med uttrycket vi har där, så ser vi att centripetal kraften får vi som massan gånger farten i kvadrat dividerat med radien. Även det här sambandet har vi med oss. Och det här kallade vi för en centripetal kraft. Och då säger vi att det är precis den här kraften som krävs för att få föremålet att accelerera i exakt den här banan.